4204 markerar i ett koordinatsystem det område som kan skrivas. I är större eller lika med eller lika med negativ 1. Så har vi negativ 1 här. Så. Vi pratar om rak därför att det är inget k-värde. Då pratar vi större eller lika med. Så pratar vi om det här området. Jag gör så här att jag sätter in. Kanske det är grön, va? Jag gör grön istället också. Grön område har de ju använt. Okej. Okay. Så där jag pratar om den vita och den röd kan jag säga. Inte röd i alla fall. Rosa kanske, ja. Det är rosa och den vita. Det pratar jag om. Okej. Okay. Nu kan jag titta på röd istället nu då. X är mindre eller lika med negativ 3. Så här är det. Nej, 3 bara. Så här är det. Jo. Den. Så pratar jag mindre. Så pratar jag om vita. Så den som jag pratar inte om. Så den här. Så. Okej. Okay. Så jag pratar alla under 3. Och det skulle ingå 3. Mm. Ska vi titta på C. I är mindre, i minus 5 är mindre än 0. Alltså i minus 5 är mindre än 0. Det betyder om vi adderar båda led med 5. Så ska vara i är mindre än 5. Okej, okay? Så vi tittar först. I är lika med 5 då. I är lika med 5. Här är det. Men mindre. Så. Så pratar vi om den här området. Den vita området under. Den streckade linjen. Och då den som vi pratar inte om är den där. Över. Okej. Okay. Nästa. Tittar vi. X minus 4 är större än 0. Så pratar vi. Där vi båda led med 4. Med 4. Så har vi x är större än 4. Så vi pratar om. Sträckade linje, det inte ingår. Större pratar vi om, så pratar vi om höger om linjen. Så den som vi inte pratar om är det vänster om linjen. Du måste följa den som ni har i er bok.